شالوم شالوم ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም شالوم جيتس فشاملين جيتس فريد أنا حاوم سلاح الدين مسحاوكم سيم كم نايسي أرجي استديو زبالة سكال زبالة معلت البرنامجنا معلت وحزنينا متينا زلنا Det är producella, det är mer producent. Det här är från CRG Studio, det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافولك all تسفى الله ربلي. Och dagens ord det är hopp finns. من الباش تحلفوا زلهم قدنا تسفى دي كل خون غيره. Kanske det ni går igenom kan vara att det inte finns någon hopp. من الباش بفصح من قدي أمانة تسلميتكم خون غيره. Det kanske har blivit mörkt för er för den långa vägen ni har gått. قلهم من أختلنا نحو. Men idag har jag budskap till er. تسبو تسفى لكم. Det finns ett hopp. أكميهم تسبو تسفى لكم. Det finns en bra hopp framför er. كم زلوا أي كتسلني. Det ska inte fortsätta så som det gör. كم تحج تسلميتو تريو وزلهم تبحك أبرهان مغاني ترفني. Så som ni ser att det är mörkt nu, det kommer inte låta bli att det blir ljust imorgon. كم تحج بزح تسفى لقرص نجار تريد لهم تبحك بزح تسفى زمروا نجار مرايكم أي ترفني. Så som ni ser att mycket kan göra att ni tappar hoppet idag så kommer det finnas morgondagen som gör att ni får hopp för mycket. جنزاز لهم ما كنا تكتوصوا متان تسفى خمسلو أمنوا. Men för att ni ska kunna lyckas ta er ut från det där ni befinner er så lita på att det finns hopp. أكاديميهم بعد بلا معلتات رأيه. Börja se dagar som kommer ge er glädje. كاب تسفى مقرات بأمنة وجو. Istället för att tappa hoppet, ta er ut genom tro. مخنياتو انت دا تسفاهم قرر جميرنا بزح نجار كنا بالاشينا. För när vi börjar tappa hoppet så förstör vi många saker. Så خونا عينت كنا دات أقول نجارات تسفاهم ورصاكم أي تفكر. Låt inte göra någon omständighet att ni tappar hoppet. من الباش أقل تكونوا تدخلوا. Det kan vara att ni kan vara tjänare. كاب تحلفوا زلكم قدنا تستل على. Från det ni går igenom nu. ويدما تأقول قلوتكم كم تزدليوا كيكيد سلت قالة. Kanske tjänsten går inte så som ni har tänkt er. بزح تسفى زقرص نجارات أقول قلوتكم سلت راهم. Bara för att ni har sett många saker som gör att ni tappar hoppet. بقى كم ديك تسلت أقول قلوتكم يبقى تسفى يتورطوا. Så tappa inte hoppet att tjänsten inte ska gå framåt. No. كم زلوا أي كتسلني. Det kommer inte fortsätta så som det är. تسفى له. Det finns hopp. كلوتي. Det kommer förändras. تغيري. Och det kommer förändras. كم زحج تري وزلهم أي كونني. Det kommer inte vara så som det ni ser så som nu. سلا أقول قلوتكم تسفى يتورطوا. Tappa inte hoppet för er tjänst. Maybe أب حداركم كم تدليوا زي غير خلقهم. Kanske er äktenskap inte går så som ni har tänkt er. Maybe بحداركم بزح تفتونوا تخلوا. Kanske ni testas och prövas mycket i er äktenskap. سلا حداركم تسفى يتورطوا. Tappa inte hoppet för er äktenskap. كم تصلي حداركم. Er äktenskap ska fortsätta. Maybe بدكهم سلام سينكم تخلوا. Kanske ni har tappat frid genom era barn. سلا دكهم تسفى يتورطوا. Tappa inte hoppet. إيمانه. Lita. من الباش بيكون ما أزيو مدري بدا خوينكم خون خيل. Kanske det har blivit öken för er i den ekonomiska situationen. وفتون تسفى يتورطوا. Tappa inte hoppet. إيمانه. Tro. مصحفكم بس كزارب كله. أبيوب 14 تقششوات. När vi läser i Jobb kapitel 14 vers 7. أمسي تسفى اللو أنت تقرصقوا مليسو يتتع ولدتاتو خا أي وداني. Det står, för ett träd finns det hopp. Högst där ner kan den gro igen. Och det nya skott ska inte saknas. يسي أمسي تسفى اللو. Det står, ett träd har hopp. أنت تقرصقوا سيلو. Även när den högst ner. تقريص يترفني. Den kommer inte stanna där. أنت كنا مليسي تتعيو. Den kommer gro upp igen. ولدتاتو بزحيو. Och den skott kommer vara många. أمكوا تقريص أندجنا تسفى خبالو. Även om ett träd har, när den högst den har hopp. سبدا أخن ديا بيوت تسفى لي. Hur mycket mer ska inte en människa ha hopp? ولا وديكم بستفعل عليه من قد تنتقونكم. Även om ni har fallit olika vägar. أنت كنا بحيلة خطسيو. Igen ska ni resa upp er med ny kraft. أمكوا أندجنا خبتسه. Även när ett träd reser sig upp igen. أنت كنا زبقول كابكونا. När den kan resa sig och ta ut nya grenar. أبت ودي وزبلكم ودي وزبلكم أنت كنا تسقى عملاق كتسألكني. Där ni säger och nu är det slut så kommer ni resa upp er igen. سلازم أصحابكم بس كم زيلو قتيلو يوم تبع 14 شو ما تصاب جعته زلو. Från vers 8 till 9 står det så här. سرو أمدري أنت أرجع قنتو أمريت أنت موتة بتقلما يتتع كم بحدش تغنو وينو جنافر يكبر. Och det står, även om dess rötter åldras i jorden och stuben dör i mullen ska det grönska vid doften av vattnet och skjuta skott som ett ungt träd. يسي بقى سرو أنت أرجع قنتو دما أنت موتة.
Det står om rötterna åldras och stubben dör. ነገር ግን ብጠልና ይማይ ኣብ ታሕቲ ዘሎ ግን እንታይ ይኸውን እንደገና ይጥጥዕ እንደገና ይፈሪ Men av det doften av vattnet så kommer den skjuta skott som ett ungt träd. ንዓኹም ድማ መንፈስ ኣምላኽ ኣለኩም Och ni har den heliga anden. ኣብቲ ሞይቲ ነገራት ድበልኩሞ Där ni ser allt har dött. ኣብቲ ናተይ ነገር ኣብቂዒ ድበልኩሞ Där ni ser mitt situation har fått sin slut. እንደገና ንጉዳይኩም ተስፋ ዝህማይ ኣለኩም ኣብ ውሽጡ Ni har vatten som ger er nytt hopp som reser upp er. መንፈስ ቅዱስ ኣለኩም ኣብ ውሽጡ Ni har den heliga ande inom er. ስለዚ ሎምን ውሽጥኩም ራእዩ Så börja kolla på er inre idag. እንደገና ብተስፋ ደበሉ Stå upp i hoppet igen. ስለ ኩሎም ተስፋ ዝቆረጽኩምሎም ነገራት እንደገና ሎሚ ተስፋ ግበሩ Så alla saker som jag har tappat hoppet för, börja ge hopp igen idag. ጽባሕ ሓዳሽ መዓልቲ እያ Imorgon är en ny dag. ሓድሽ ነገር ካሎ Och en ny sak finns det. ኣመና ሎሚ ጸልሚቱ ድዩ Om saker har blivit helt mörkt idag, ምውጉሕ ይተርፎን እዩ det är att det ska bli gryning kommer inte saknas. ስለዚ ጸልሚቱ ዘሎ ክወግሕ ስለ ዝኾነ Eftersom det som blivit mörkt, att det ska ljusas upp. ሎሚ ምጽልማቱ ይትረአዩ Så kolla inte på det som är mörkt idag. ጽባሕ ምብርህር እዩ Kolla på att imorgon kommer det gryna och det blir ljus. ኣምላኽ ምሳኹም እዩ Gud är med er. እግዚኣብሔር ደጋፊኹም እዩ Herren är er, stödjer er. ኣጅኹም Var inte rädda. ኩሉ ኸመየር እዩ Allt kommer förändras. እንደገና ዶ ክትብሉ ኢኹም Och ni kommer återigen stå fast. እንደገና ንቕድሚት ክትገዳ ኢኽን Och återigen kommer ni gå framåt. እንደገና ናትክን ነገር ሂወት ሰኺዑ ክትርእዩ ኢኻ Och återigen kommer ni få se era saker ስለ blomstra. i ደቅኽን livet. ኣጅኹን Så var inte rädda för era barn. ሕጂ መንገዶም ኣባላሽዮም ተኾይኖም Även om deras väg har gått snett nu, ተስፋ ይትቑረጽኻ tappa inte hoppet. ጽባሕ ኣብ ቤት ኣምላኽ ክትረኽቦም ኢኽን Imorgon så kommer ni se dem i Guds ስለ församling. ሓዳርክን ኣጅኹን Var inte rädda för er äktenskap. ኣሰብቁት ግን መስመሮም ስሒቶም ተዳ ኣለዉ Även om era män har tappat vägen, ኣጅኹን var inte rädda. ጽባሕ ካብቲ ዝሓሰብክንኦ ንላዕለ ፍቕሪ ኮይኖም ክጸንሑኹን እዮም Imorgon kommer vara mer än vad ni förväntar er, mer fylld av kärlek. ተስፋ ኣሎ Det finns hopp. ሻሎም Guds frid.